mig är egentligen vinna i allt. Jag är tävlingsmänniska ut i fingertopparna. Den här känslan inför Pike Fight nu gör ju att man mår väldigt, väldigt bra. Oj! Oj, oj, oj! Nej! Nej! Satan också! Oj, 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 för fan, det är 10 kilos fisk. Ja! Oj, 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 oj! Bra fisk! Ja, vi har den! Ja! Härligt, Tobbe! Ja! Ja, nu sitter han bra! Ja! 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 Jo, jag såg det. Mormor kommer. Jag var slukad på den. Boom! Ja, det är så. Det har mäckat ner bananer och allt möjligt helvete här under däck. Jävlar, vilka hundar! Håll ner, håll ner det här! Ja! Yes! Han blir kung! Yes! Nu sitter han! Bra fest! Ja! Där jävlarna ska upp nu. Det var det jävla pris som jag så måste hämta snorkel då. Ja, nu sitter han bra! Jävlar! Ja! Det är bättre. Ja, det är riktigt fyrfisk. Jävla grymt!